Tack så mycket. Jag ska berätta om en organisationsförändring som jag var med om i höstas av ett personalteams arbete på en daglig verksamhet här i stan. Jag heter alltså Karin Johansson och jag var pedagogisk handledare och gruppledare för det här gänget vid den tiden. Situationen på en daglig verksamhet är förstås, det finns brukare och det finns personal. Och det är brukarna som allting kretsar kring. Brukarna är beroende av kontinuitet, rutiner, trygghet. En väldigt förutsägbar tillvaro. Den här förutsägbara tillvaron kan också ruckas lite beroende på brukarnas dagsform. Och brukarna drabbas också ofta av vad som kallas affektsmitta, alltså känslosmittar. Så därför kan karaktären på under dagen på arbetet skifta väldigt, väldigt snabbt. De är också beroende av ett hjälpjag, alltså ett personal, som de kan vändas till under dagen, som är med under aktiviteter. Och det kan inte vara hur många som helst, utan de knyter an till några få som följer dem. Så det behöver vara en förutsägbar och väldigt flexibel dag. För oss i personalen så har vi då ett antal uppgifter utanför. Ni behöver inte läsa allt det här, men för att få brukarnas vardag att fungera så är det väldigt mycket runt omkring som behöver rulla. Det är allt ifrån journalföring, det är metodutveckling, det är handlingsplaner, genomförandeplaner, ett visst mått av governance både åt det egna företaget men också till beställande kommuner. Och det här ska rulla ungefär samtidigt som brukarna är på plats. Så situationen är väldigt komplex för de som står och arbetar på den dagliga verksamheten. Ja, här sitter några och svettas. Vad vi upplevde på jobbet vid, ja, men fram till hösten ungefär var att vi alla jobbade på i våra egna banor med våra egna mål, våra egna både helheter och detaljer i våra ansvarsområden. Alla sprang i varsitt fält. Eller kanske var det i en labyrint i olika gånger. Jag tror man kan känna igen den här bilden även från andra arbetsplatser. Att man inte riktigt ser målet, man bara springer på sin bana. Och det ska sägas också att det här är ett samarbete fanns ju förstås. Vi var ju inte ensamma i det här. Det är otroligt hjälpsamt och fint och superkompetent gäng. Men ändå samlades våra egna arbetsuppgifter på hög. Vi kom inte vidare. Och det var svårt att gå i mål. I samband med en omorganisation och lite nyanställningar så frågade jag det här gänget om vi kunde pröva att lösa våra arbetsdagar lite annorlunda. Jag hade ju varit pedagogisk handledare och gruppledare för det här gänget och visste ungefär vilka kompetenser som fanns och vilka möjligheter vi hade. Dessutom har jag lite för många poäng i organisationssociologi för att inte se en bättre öppning för det här. Jag frågade om det var okej och jag fick fria tyglar och så körde vi helt enkelt. Under en dag hade vi på oss att planera hela den verksamhet som det här teamet skulle göra. Allt ifrån tankar hur vi ska jobba till konkreta scheman, tider, platser, allt. Vi började med att sätta ramen. Vad är det som styr vår verksamhet på dagarna? Först och främst är det en brukarstyrd verksamhet. Det är brukaren i centrum. Det är viktigt att brukaren har kontinuitet i vardagen just för att den ska få den här förutsägbarheten som krävs och tryggheten. Och så ett visst mått av governance, olika styrprocesser, kontroll, kvalitetskontroller, rapporter åt olika håll. Ofrånkomligt i den typen av verksamhet. Det här är lagstyrd verksamhet. Nästa steg var då förstås vi som team. Hur kunde vi jobba bäst?
Vilka var vi i teamet? Vad behövde vi? Och hur kunde vi jobba tillsammans utifrån den här ramen som vi hade? Hur kunde vi använda oss bäst? Till hjälp så tog vi Dandy Peoples kortlek Patterns. Och det här var de centrala kort som vi diskuterade mest utifrån, som hade mest betydelse. Jag valde ut ett antal på förhand eftersom vi hade en enda dag att sätta det här på. Och alla relaterar inte till agilt, så där lättvändigt som vi kanske gör här inne. Customer focus, ovanför allt. Vår kund är förstås brukaren i första hand. Det är brukaren som är vår slutanvändare. Och det är brukarens upplevelse som är måttet på vår kvalitet. Så även om det finns andra slutanvändare som kommuner och beställare och så, så trivs inte brukaren, så har vi ingen bra verksamhet helt enkelt. Då har vi den stora fördelen med att vi jobbar tätt inpå vår slutanvändare. Vi kan följa den, vi kommunicerar med den. Den ger oss input precis hela dagen hur vi ska utveckla vår verksamhet. Och det kräver förstås en del av oss. T-shaped people. Vi hade våra fördjupningar och kompetenser inom teamet. Någon var bra in på psykiatrifrågor. Någon var bra på tydliggörande stöd. Och lite olika kompetenser, men i grunden, om vi lämnade våra roller, så var det ganska lite som vi behövde utföra själva. Rätt mycket kunde vi hjälpas åt med. Cross-functional teams. Nu har vi sprungit klart till våra löparbanor. Nu skulle vi ta det som vi tillsammans hade att göra, våra gemensamma arbetsuppgifter, och lägga det på bordet, eller snarare upp på väggen, för att se vad som var vårt ansvar i det här. Och limit work in progress förstås. Vi skulle prioritera och vi skulle kraftigt begränsa det vi gjorde på dagarna. Nu var det rätt saker som vi gemensamt skulle ta i mål. Och visualisering förstås. Upp på väggen med allting. Allting skulle bli tydligt. Vad gör vi? Vad är viktigt? Vi prioriterade tillsammans. Vad fastnade? Det här när vi fastnar hela tiden med våra pappershögar. Hur kommer vi vidare? Allt det skulle upp. Om inte ni har tänkt på det ännu, så kan jag berätta också att utanför personalkontorets dörr, mängder av visuellt stöd. Visualisering och en sak i taget, det var ju liksom vårt recept. Det är det vi jobbar med varje dag. Så det är liksom en sån otrolig ironi att vi ändå, att man blir så hemmablind att man inte ser. Ja, en vanlig kanban. Och det här, den stora tillfredsställelsen för oss. Det här är liksom en evigt pågående verksamhet med både förbättrings arbete och nya leverabler. Nya brukare kommer, brukare liksom utvecklas. Det handlar inte bara om liksom förbättring där, utan det är, de vill göra nya saker, precis som vi gör. Vi byter jobb. Vi har en helt ny människa att jobba med, och då behöver nytt stöd utvecklas och nya aktiviteter formas. Ja, hur gick det? Teamet blev mycket, mycket tryggare. Samarbetet ökade. Och jag skulle vilja säga att det var här vi gick från grupp till team. Nu började vi jobba tillsammans på riktigt. Vi tog inte hjälp av varandra, vi jobbade tillsammans. Minskad stress. Och det här var kanske den största effekten. När jag besökte dem för några veckor sedan, så var det just stressen som togs upp. Att det här är det som vi känner av mest fortfarande. Jag får ledigt från det jag inte behöver göra. För mina uppgifter är inte prioriterade just idag. Ökat samarbete ledde också till ökad självständighet och självledarskap. Och det här är ju
Men lite av en motsägelse kan man tycka. Men när vi fick börja samarbeta så började vi också bjuda på oss själva och tala om vad vi ville. Tack så mycket.